Ja, den är helt fantastisk. Väldigt vacker. Mm. Det här är en ganska stor grej. Ja, jag tycker den är jättehäftig. Bara, jag tycker hela grejen att göra en gammal båt på nytt och på gammalt sätt, det är ju ganska fantastiskt. Ja, för det är ett storslaget skepp. Jag tycker det är en fantastisk miljö. Luktar god. Lukten är ju god, tycker jag. Kan det surströmming? Smakar du det? Nej. Doftar väl väldigt men gott. Men kapten tyckte det var jättegott. Ja, han tyckte bara att det var för mycket potatis och för lite strömming. Ja, jag förstår det. Just det. Här är vi i Örnsköldsvik. Och vad händer idag? Och idag håller vi på att skåla in våra nya jungmän i livet ombord. Det är för att när vi lägger ut imorgon eftermiddag kväll, så är tanken att de ska vara redo för livet på havet. Vi har en väldigt intensiv klätterutbildning här. Det är bra, det känns väldigt spännande. Det här är ju första gången jag klättrar i en rigg. Arbete på hög höjd kan vara farligt, men om man följer vissa enkla regler blir arbetet inte farligare än annat arbete ombord på fartyget. Att tappa något från riggen är därför oacceptabelt. När du arbetar i riggen, se till att du alltid är säkrad. Var försiktig och överskatta inte dig själv. Snipp, snapp, snut. Så var sagan slut. Kommer du kanske måste fylla sånt, men just klättra liksom på det hållet, det var äckligt, tyckte jag. Men Erik, mycket var mycket. Work day tomorrow is finished, we are going to leave. So then we will go back to the Sea-Watch system. And we are going to work between 12 and 8. Sorry, 12 and 4. So that means 12 and 4 during the day and 12 and 4 during the night. Jag byter madrasskydd. Okej. Okay. Ja. Ny besättning. Ja, precis, ny besättning. Så nu ska jag få rena. Nej, men det är ju härligt att vara här. Det luktar gott och folk är glada och vi har ett gemensamt mål med att vi är här och ja, det blir en upplevelse. Ja, det ska bli jättekul. Jag ser fram emot väldigt länge faktiskt, hela sommaren. Hoppas att vi har tillräckligt med vind, att man kan faktiskt uppleva hur det hela fungerar. Hur högt tror ni det är? Högst upp? Fem eller sex meter. Kanske 10 meter. Ni är 24 meter. 25. 30 meter då. Vad ska vi säga? 35 meter. 35 kanske. 40 då. Var det 40 meter eller något sånt där? Ja, 200 meter från vatten. Jättesvårt. 5000 meter vatten. Nej, mycket. Vad sa du? 5000 meter. 3 kilometer, säger jag. Nej, inte 3 kilometer. Hur högt tror ni det är? 47 står det, tror jag. Ni har läst på. Ja, vi har läst på. Var det 47? Ja. Nu väntar vi på kungen av svensk hockey, Peter Forsberg. Han har utom precis det. Fire in the hole!